Ja, lika bra. Då ska Sanne här blanda de här kukarna. Och den som får kuken, en spark på låret, eller nej, vad sa vi? Slag i magen. Eller en slag i magen kanske, okej. Okay. Ja, ja. Gör vi stensaxpåse först om vem som drar första? Eller? Nu fick jag dödsångest. Den som vinner drar första. Ett, två. Men om två kommer ju torska, en kommer ju vinna. Ja, så den drar. Den drar första. Och så det är en ära för att dra första. Men det spelar ingen roll, det är bara utslagningsteknik för fan. Ett, två, två. På tredje kör vi, eller på... Ett, två, tre. Okej. Okay. Ett, två, tre. Fitta. Gringo, väl nu för fan. Ja, det är så fel. Du fick inte kuk. Jag fick inte kuk. Den som vinner väljer. En. Va? Nej, vänta, vänta. Vänta, vi räknar då. Vänta, högt. Du kan inte vänta, okej, vänta. En, två, tre. Vad är det med det? Du väljer. Nej! Ja, jag klarar mig! Fan, jag fick kuken! Och jag var så nära på att ta den där alltså! Ta av dig t-shirten bre! Ingenting! Jag kommer ramla ihop! Ingenting för det! Titta på hans knogar! Smack! Slå inte allt vad du kan! Det här är fett! Kolla hur han svingar, han står så här. Okej. Slå inte nu när jag kampsportslag! Det är inte match! Det här är kul för YouTube! Jag såg i alla fall. Tryck här nu, förstår du det?